Sedan 1996 bedriver Alafors bryggerier sin verksamhet i ortens gamla spinnerifabrik. Precis som i Tomteverkstaden är produktionen i full gång så här veckorna före jul. De sista flaskorna av årets julöl håller på att tappas. Vi har träffat Christer Kralle Sundberg för att få reda på hemligheten bakom det kritikerrosade julölet Ale julöl. Hemligheten är väl egentligen att vi har ganska mycket chokladmalt i den. Plus att vi har goldinghumle. Men framförallt så är det ju naturligtvis bryggd med kärlek. Och våran devis är ju kärlek och malt i det här bryggeriet. Hur många flaskor produceras av årets julöl? Cirkus 20 000 flaskor plus 350 1,5 centiliters flaskor. Hur går försäljningen? En god kanon. Vi släppte ju det här första ölet den 15 november på Systembolaget. Och vi har väl hittills i Nödingen sålt ungefär 6 eller 7 pallar. Varje pall innehåller 675 flaskor. Så att det bara snurrar på. Även i Kungälv och i Angered. Lilla Edet har även den här ölen. Så vi väntar nu på testerna också i GP här va. Hur ska en Ale julöl bäst avnjutas? Den ska avnjutas ganska vältempererad, alltså inte varm och inte iskall. Och framförallt så är det en dryck som man tar till sillen och förrätterna på julbordet. Men den går utmärkt även till skinka och varmrätter. Frågan man ställer sig är hur ett litet bryggeri som Alafors kan överleva konkurrensen från de stora öljättarna. Det var en bra fråga. Det har jag frågat mig många gånger. Men det är väl naturligtvis så att vi skulle aldrig ha överlevt det här utan alla våra entusiastiska aktieägare som ställer upp med frivilliga krafter många, många kvällar, framförallt onsdagar och alla tappningskvällar. Och som vi är alltså bara en anställd, heltidsanställd idag. Men det är alltså de här frivilliga aktieägarna som ligger bakom framgången på lilla bryggeriet i Alafors. Lycka till och skål! Tack!